På minussidan står det egentligen bara en riktig förlust. Den mot Roscoe Tanner i semifinalen i US Open. I Båstad hittade Björn mycket enkelt vägen till finalen och där mötte han Balázs Tarosi, Ungerns bästa tennisspelare sedan flera år tillbaka. Första set gick mycket raskt, det vann Björn med 6-1. I andra set bjuder Ungern bättre motstånd, duellerna blir längre, spelet bättre, kampen roligare. Men i avgörande situationer växlar Björn in sin ultraklass och då har Tarosi inte mycket att sätta emot. Till slut vann Björn en ny seger, andra set slutade i siffrorna 7-5. Kamrer vid prisutdelningen var Kurt Wadmark.